Julen rullar igen, men denna gång med hyrbil. Ja, vi befinner oss nu i västra Kanada i provinsen Alberta. Vi har hyrt bilen från staden Edmonton dit vi anlände igår kväll. Och med mig på denna resa har vi Juoksenges egen son, bagaren Roland Niska. Ja, Rolle, hur går det? Det här går jättebra. Ja, nu när vi hittar ut ur Edmonton så. Det gick inte så bra, men vi lyckades i alla fall. Vi är för att köra den berömda vägen som heter Alaska Highway genom Kanada upp till Alaska. Och det är fredagen den 18 september idag. Kanada är världens näst största land efter Ryssland, 22 gånger större än Sverige. Och är cirka 520 mil från väster till öster och cirka 400 mil från norr till söder. Landet gränsar i söder mot USA, längs 49:e breddgraden och i väst mot Alaska. Och i nordöst en sjögräns mot Grönland med endast några mils avstånd. Edmonton ligger i västra delen öster om klippiga bergen. Kanada har 32 miljoner invånare och är ett av världens mest glesbefolkade länder, med bara 3,5 invånare per kvadratkilometer. Att jämföras med Norrbotten var vi är 7,5 invånare. Kanada är något större än USA men med bara 10% av dess befolkning. Landet gränsar mot 3 hav i Atlanten, Norra ishavet och Stilla havet. Norra Kanada sträcker sig nästan ända upp till Nordpolen och utgör en del av Arktis. Den magnetiska Nordpolen ligger på kanadensiskt territorium, även om den långsamt förflyttar sig mot Sibirien. Hyrbilen är från Yukon och vi kommer att transportera den tillbaks till Yukon. Det är drygt 20 grader varmt på dagen och vi gör en paus för att låta oss imponeras av den enormt breda öppningen som vägen upptar. Det är inte bara vägarna som är stora här, även husvagnarna och långtradarna är det. Huvudstad i Kanada är Ottawa med 867 000 invånare, där även parlamentet finns. Största staden är Toronto med 2,5 miljoner invånare. Då kommer vi till Grande Prairie, där vi ska söka något att äta. Här finns också världens största bäver. Bävern är Kanadas nationaldjur och är den största gnagaren som finns i Nordamerika. Trots allt betraktas den i vissa regioner som skadedjur. Kanada bestod ursprungligen av franska och brittiska kolonier. 1926 fick landet rätten av det brittiska imperiet att driva sin egen utrikespolitik. Och 1931 fick landet omfattande självstyre och blev först 1982 formellt fullständigt självständig. De kör fort lastbilarna, de håller en 110 till 120 km i timmen. Landet har väl utbyggt vägnät. Längs med hela södra Kanada löper Trans-Canada Highway som förbinder öst- och västkusten och är en viktig länk för transporter. Man ser på flera ställen olje- och gasledningar längs vägen. You can't find this service in Sweden. You can't find it? No. Very, very little in Canada too. Mannen menar att det här jobbet är från dinosaurietiden. The first time I see a dinosaur. Yeah. You're the first one. Yeah. 98.9 cents per liter. This is a little bit 650 Swedish krona. Yeah, it's We have double price in Sweden. You have to call the union. I call the union on Yeah, this. han ringer fackföreningen nu. Du har tagit hans jobb. Jag är äldre han. Very amateur job. Yeah, yes, amateur job. Very amateur job. Invändigt ser mackarna ut nästan som hemma med en massa andra varor. Hi. Pump number 2.
Gränsdragningen mellan Kanada och USA gjordes 1840 längs den 49:e breddgraden efter en överenskommelse mellan britterna och USA. Då slogs även övre och nedre Kanada ihop till en provins. Här kommer vi till norra änden av British Columbia som också är en provins. Kanada består av 10 provinser och 3 territorier. På kvällen kommer vi då till Dawson Creek och det är här som den berömda vägen Alaska Highway börjar. Konstruktionen av vägen påbörjades 1942 efter det att japanerna attackerade Pearl Harbor, då USA var rädd att de skulle invadera Alaska. Vägen började byggas 5 dagar efter det Roosevelt fick tillstånd av kongressen att genomföra projektet. Kanada tillät vägbygget så tillvida att USA uppbar hela kostnaden och att vägen och faciliteter intill den tillföll Kanada efter att kriget slutade. Byggnationen av vägen tog fart genom våren då det blev varmare och arbetslag kunde arbeta både från norra och södra änden. Där är vi nu. Vi har kört den här vägen så här. En prairie. Sen Dawson Creek, där är vi nu. 97 sitten. Och vi ska fortsätta upp till Fort St. John. Och sen Sen ska vi fortsätta hit så här. Hit. Och där borta kommer Yukon. Yukon territory. Då är det bara att packa kartan och dra vidare för vi tänker köra en bit till innan vi övernattar. Tuolta multaa, se on tipannut tuolla ihan lappulasti. Ei, se pani tien päälle. Tuossa oli kryysiä. Vauhtissa ajaa ja purkaa. Purkaako se? Joo, höylä löykkää aina sitä lajia. Redan den 24 september samma år möttes båda arbetslagen vid milsten 588 i Contact Creek och vägen invigdes den 20 november 1942. Krigsbehoven dikterade den slutgiltiga sträckan, då syftet var att sammanbinda olika flygfält i norr. Det är anledningen till att vägen sträcks över relativt opraktisk och svår terräng. Och i Fort St. John ska vi söka något ställe att övernatta i och första dagen har vi kört 740 kilometer. Och färden har gått nordvästerut och fram till Fort St. John. Eftersom turistsäsongen är över är det inga problem att hitta rum till bra priser. Vi var en timme för tidigt ut för frukost för klockan här är en timme efter tiden i Alberta-provinsen. Kanada har 5 tidszoner. Stilla havet, bergen, centrala, östra och Atlantiden. No niin Rolle, då rullar vi igen. Ja, tack. 2 har börjat. Tack, 2 har börjat. Mycket bra. Lite vind, men det är 10 grader varmt. Det var ett enormt oljud i bakaxeln på den här bilen. Och mitt i ingenstans dyker plötsligt upp små samhällen, ofta endast en bensinmack och ett litet café. Det är långa sträckor med bara skog. Det är imponerande så väl gräset är klippt på vägsidorna, nästan som på en gräsmatta. Och nu har GSM slutat fungera. Det fungerade bara i de större orterna. Mobilsystemet är utbyggt längs denna väg men det har ett annat nätsystem istället för den europeiska GSM. Här svänger vi av för att ta en titt om vi hittar något oljefält. Då möter vi bilen som är en mobilrigg som de servar oljeanläggningarna med. Yes. You guys must use chains in Russia or whatever. In winter time, yeah. Just in winter? Yes. Not bad mud there? No. Oh, yeah, Only sometimes it gets bad mud, eh? Okay, only winter time. Be a big movie star now. Yeah, that's Yeah. right. Då kör vi ett tag igen var vi gör ett stopp för att ta en titt på skogen. Där hittar vi då ledningar i backen som är olje- eller gasledningar. Se on vain
Gasledningen oli lite. Kanada har världens näst största oljereserv efter Saudiarabien. Och man producerar 3,1 miljoner fat olja per dag och 6 000 miljarder kubikfot gas per år. Mikä mossa? Skogen är mycket tät och kvistig och ingen gallring har genomförts. Herra jestas. Och marken täcks av en tjock mossa som ser ut som en tjock matta. Helvete kun katoi. Täältä ei kuule pääse hirvi eikä karhu läpi. Vad säger han? Av Kanadas landyta täcks 46% av skog, vilket motsvarar 402 miljoner hektar. Och 10% av all världens skog finns i Kanada. Paneeko ampyytin tähän mitään? Tästä oletko fliisiä? Niin. Onko tulitikkulla jää pystössä? Skogen sträcker sig från kust till kust. 93% av landets skogar är kronoskog och som ägs och administreras av de olika provinserna. Olen löytänyt karhun polku. Ja Björnstigen. I östra Kanada producerar skogsindustrin främst papper och massa, medan industrin i västra delen främst producerar trävaror. Kanada är världens största exportör av skogsprodukter och den största producenten av tidningspapper, varav 90% går på export. Och se pulle. Tätä Montole. Lingonen ser ut som hemma men smakar annorlunda. De officiella språken är engelska och franska. I östra delen är franska det dominerande språket. I norr är inuktitut det mest talade språket som även har status som officiellt språk där. Här har vi igen en mack mitt i ingenstans. De första brittiska anspråken i Nordamerika härstammar från 1497 och år 1604 blev några franska bosättare de första européerna som permanent slog sig ned i Kanada. I långa nedförsbackar har de en stor sidoväg var man får sätta på kedjorna på däcken och testa bromsarna. 5 kilometriä nyt on. Joo. Och här har vi en 5 kilometer lång nedförsbacke. Katsokaa Fiinnin joki vähän tuolla. Partners went in search of gold as friendly as could be. Mulla nyt tietää se kahvipaikka onkin tuossa, joo. One was old and the gay young fool was me. Since neither one could write his name. Det blev inget kaffe för baren var stängt för säsongen. Brittiska kolonier i Nordamerika etablerades längs med USAs östkust från Hudson Bay i norra Kanada. Och på 1700-talet pågick en kamp mellan länderna om kontrollen över Nordamerika. Siinä, joo. Det här stället är i alla fall öppet och vi får nog den efterlängtade kaffekoppen. Ja, Roland, vad säger du om dagen? Den har börjat mycket bra. Jo. Kommer igång tidigt. Och fina vi är. Otroligt. Och vägen är bra. Valutan heter dollar och en kanadensisk dollar är cirka 6,50 svenska kronor. Huilaamaanko Rolleseen vähän kahvia? Satana 180 vai? USA attackerade brittiska trupper i Kanada 1812 i ett försök att göra slut på det brittiska inflytandet i Nordamerika. Kanada har 4 stora partier. Det parti som oftast varit i regeringsställning är det socialliberala. Och nu närmar vi oss klippiga bergen som syns borta i horisonten. Enligt arkeologiska vittnesbörd har Kanada varit bebott i åtminstone 10 000 år. Täällä on kuule erämaata. Kanada är en förbundsstat och konstitutionell monarki. Dess statschef är Elisabeth II. Formellt utser den brittiska monarken en generalguvernör, monarkens representant i Kanada på inrådan av Kanadas premiärminister. Här blir det stopp på grund av vägarbeten. Då kan man ju passa på att prata lite med medtrafikanterna. Hello, Canada. Hello, Canada. Oh, you're videoing. Oh my God. Right on. We're hungover today. Yes, we are. Yeah, you bet.
No, I don't. Okej. Hi! Nej, hon hade inget emot att bli filmad. Och den här bruden är älgjägare, men hade inte fått fälla någon älg ännu. Tuolla on gasledning, eli oljeledning. Grusbilarna har bottentömning, det sprider ut materialet rullande. all our souls to share the wealth, and we shook hands, the hands that dug for gold. Ei, täällä on paljon tyhjintä bensiiniä kuin tuo. 1,25. Ja, bensinen är betydligt dyrare här, 1,25 kanadensiska dollar, vilket motsvarar 8 kronor. Igår tankade vi för 6,50. Ungdomarna extra knäcker på macken, bland annat med att tvätta bilar. Fulltankade igen drar vi vidare och landskapet är mer kuperat här än det vi såg igår. Klippiga bergen avskiljer British Columbia från övriga landet och österut breder den kanadensiska prärien ut sig mot Ontario. Nu kommer vi in i norra änden av Klippiga bergen, i det som kallas för Summit Pass. Two partners went in search of gold, as friendly as could be. One was young, one was old, and the gay young fool was me. Since neither one could write his name, we swore upon our souls to share the wealth. Topparna som sticker upp i horisonten når en höjd av 2900 meter. Passet går genom norra spetsen av Klippiga bergen och det är en mycket vacker del av Alaska Highway. Det här är också vägens högsta punkt då vägen går på 4250 fot, vilket motsvarar 1417 meter. Bergskedjan börjar i New Mexico i södra USA och 4800 kilometer lång och den största bredden är 160 kilometer. Den högsta delen av bergskedjan finns i Colorado i USA. Där finns mer än 100 toppar som når över 4000 meter. Där finns också den högsta bergstoppen Mount Elbert som når en höjd av 4404 meter. An old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw, plowing through the ragged skies and up a cloudy draw. Their brands were still on fire and their hooves were made of steel. Kanada har av såväl geografiska som historiska skäl ett nära förhållande till USA och länderna är sedan länge varandras största handelspartners. A bolt of fear went through him as they thundered through the sky, for he saw the rise. Nu ser vi faktiskt en ren och vi måste ju kolla om den är lik våra renar. Ja, nu verkar den vara lik våra ren. It's winter's call, and time just seems to fly. Is it the loneliness in me that makes me want to cry? My heart is sad, like a morning. Vi tar en bensträckare vid sjön och Roland får se om han får lust att bada här. Hear the cooing of his lonely heart through the stillness of the night. Whispering pines. Et uimassa kun me filmaa. Sä tuit Dubaissakin. Tell me, is it so? Nej, det blev ingen simtur så vi drar vidare igen. Whispering pines. You're the one who Kanada och USA delar världens längsta oförsvarade gräns och samarbetar i militära övningar. Av historiska skäl har även Kanada en speciell relation till Storbritannien som fortfarande betraktas som moderlandet. Här gör vi ett stopp igen för att se på snöfår. Det förekommer i nordvästra Kanada. Det blir mellan 1,3 och 1,8 meter långa och hanen väger mellan 70 och 100 kilo. Honan är betydligt mindre och väger bara 50 kilo. De är duktiga på att kliva i bergen och på klipporna.
Tuommoinen pomauttaa perseessä ja silloin pesee kuollessaan. Joo, helvetti, joo. Tulee vain kipeästi ottaa. Nej, vi blev inte stångade, men vi höll oss också på avstånd. Bägge könen har horn och honornas horn är bara lite krök bakåt, medan hannarnas horn är böjda i en cirkel. Det finns även underarter och de som är helt vita. Texas Ruby runs his back door every night. Behind every great... De är otroligt maffiga och vackra vyer mil efter mil. Kanadas högsta berg är Mount Logan som är 5959 meter och är Nordamerikas näst högsta berg och ligger i sydvästra Yukon. There's a woman and big trucking Houston dandy Scataway. And he's gone. De har väldigt många brobyggen efter vägen. Många broar är smala och från den tid då vägen byggdes. Yeah. Interesting trailer. Jag frågade mannen om jag får filma denna intressanta trailer. Man ser mycket semitrailer som dras av en pickup. Sweden. Yep. We will drive this Alaska Highway to Anchorage. Yeah, hang on. Ei mettämiehiä. Ei tähän mene jakamaan. Joo, ja. Det är många ödsliga gårdar längs vägen och det kan vara flera mil till närmaste granne. Och regnet skapar en vacker regnbåge. Taillights are shining. She never lets him get out of her sight. She's convinced he's the world's greatest trucker. Texas Ruby. Nu blir det en kaffepaus på Toad River-låt som har en och annan kepa uppspikad i taket. Ja se meni sitä. 6000 kuitenkin, siellä on epänä vielä tuolla. Ei yhtään ruttavasta. Roland har snabbkalkylatorn igång och kan säga att det är minst 6000 mössor. De har stora sovhytter i de amerikanska lastbilarna och det är en viss status att vara trucker här. Det finns även många små landningsstråk längs vägen i små orter. Se alkaa menee nuttuseksi kuule, se lantaa liian harva. Kanada har 13 utbildningssystem, 10 för alla provinser och 3 för territorierna. Man har inte en nationell standard och utbildningssystemen har oftast olika åldersstandarder för när man till exempel ska gå från grund till högskola. Eller hur bra ens betyg ska vara för att kunna få högre utbildning. Vårfloden drar med sig en massa grus som ändrar flodbädden och bygger på nya åsar. Nu anländer vi Mounts Lake och här ska vi försöka hitta ett övernattningsställe. Sjön är 12 kilometer lång och är en av de största sjöar i den kanadensiska klippiga bergen. Dagens färd har gått nordvästerut öster om klippiga bergen och över passet västerut och fram till Manso Lake. Vi kör in för att kolla om det finns lediga rum här och vi fick tag på en stuga som dock inte var billig, hela $200 eller 1300 kronor. Men det är långt till nästa övernattningsställe. Fiini hattu. Ei olekin. Joo. Ei mulla fiini öljykin.
Hyssäpaneeli. Joo, mamma. Tjingeling. On se kovaa poika juhmaa öljää. Päivä 1. Niin, 3. öljä jo tälle reisulle. Älä huoli. Joo. Aivan oikein. 2 päivää 3 öljää. Det var ett dyrt ställe det här, men det finns inga alternativ i närheten. God morgon igen och nu är topparna lätt snöbeklädda. För det har fallit lite snö i natt på höjderna. Det var en fin anläggning och här finns 2 sjöflygplan som flyger ut i bussen för den som vill fiska eller jaga. Eller om man bara vill ta en sightseeing flight runt området. Tidigt efter frukosten drar vi vidare. Ja, Roland. Det är söndag morgon, dag 3. Herrejestas, että nu ska vi köra 80 mil. Jo, mellan 70 och 80 mil idag. Då är vi framme i Whitehorse. I left my cabin 3 days ago. I had to leave, the food supply was low. Been trapping in these hills since way last fall. Vägen följer Liard River och ofta tycker man att vattnet rinner åt fel håll och de här floderna rinner norrut. Lies 100 miles away. I should be there sometime today. Oh, but that wind seems cold. Vid skogskanten in till vägen ser vi något svart och vi försöker spana vad det är för något. Siellä on 2. No, 2 Penttuja, joo. Onko se pensa helvetti marjoissa? Syvykettumalle. Mustako kekki? Joo, mutta mikä nuo? Se on niinku koiran näköinen ja kettu, mutta se on pitkä jalat. Det är 3 svarta kroppar som verkar äta bär eller buskar och det är inte stora. Jag går ut ur bilen halvvägs till skogskanten för att komma närmare för att se vad det är för djur. Funderar på om det kan vara björnar, men det verkar vara för små för det. Har lämnat bildörren uppe för säkerhets skull, ifall det skulle bli bråttom. Kuule, se on karhunpenikoita. On vai? Nu ser jag att det faktiskt är 3 små svartbjörnungar som inte heller förstår att vara rädda. Lähti laukka. Nu insåg jag i hur farlig situation jag ställt mig. Men som tur är var inte björnmamman i närheten. Svartbjörnen är allätare och äter i huvudsak växter och insekter men även kadaver samt mindre däggdjur, fåglar och ödlor. Det är osäkert vad modern höll till. Om den blivit dödad kommer inte ungarna att överleva vintern. För björnen har inte i generna att man ska gräva ett i det, utan det är något som modern måste lära ungarna. Då kör vi en liten bit och då ser vi bisonoxen betande in till vägen. Bisonoxen lever i Nordamerika och det finns 2 olika arter, en som lever på öppna prärier och den här som lever i skogarna. Bisonoxen är upp till 3 meter lång och en höjd av 1,8 meter över bogarna. Den kan väga upp till 850 kilo och är det största landdjuret i Nordamerika. De är aktiva på dagen. Honor och ungdjur lever i jordar med omkring 50 individer. Hannar lever ensamma eller i små grupper. Bara under parningstiden i augusti följer de med jordarna och kämpar om en hona. Bisonoxen på den amerikanska prärien blev nästan utrotningsjagad på slutet av 1800-talet från att ha varit cirka 60 miljoner djur år 1860. Kan me hyppään kyytiin rattaasta vai Vilmaksi? Joo vai? Joo. Tulee syömään tätä heinää. Se halusi kanssa tulla filmiin. Joo. Ei sillä pakka tyhmää. Se on vasikka. Joo, vasikka. Arten är nära släkt med bisenten. Vi kör vidare och efter ett tag står det igen bufflar och äter vid vägen. Här har det brunnit i skogen. Här har vi redan kört flera kilometer genom eldhärjad skog. Vägen följer längs Liard River och skapar morgondimman.
Det är otroliga vyer och vidder, mil efter mil och dessutom till vackra höstfärger. Chaufförens yrkesskada för traktorer och grushögar får honom att stanna upp här. Det är med dessa traktorer de klipper gräset längs vägkanterna. Det är imponerande hur väl och hur brett man gör det. Spåren går långt ut i slänten och det är den här murven som gjort dessa spår. Traktorn har fått ett passande namn, hydraulyxa. Joo, se pyörii. I aggregatet sitter en roterande yxa som slår av buskarna. Joo. For the night is neon blue, surrounded by strangers. She don't know the dangers one drink could lead her to. And if she falls, it's all my fault for doing a good. Dessa enorma husvagnar och flera av dem har på släp en personbil bak i vagnen. Kanada är ett industrialiserat och högteknologiskt land med stora naturtillgångar och hög levnadsstandard. Med sin rikliga tillgång på fossila bränslen, kärnenergi och vattenkraft är Kanada en nettoexportör av energi. Då kommer vi till Yukon som inte är en provins utan Yukon är ett av de 3 territorier i Kanada. Territoriernas politiska rättigheter är inte inskrivna i författningen och är därför mindre omfattande än provinserna. Då använder vi Watson Lake som ser ut som en riktig håla, som de flesta små orterna gör här. Lönnlövet på flaggan har varit en nationell symbol sedan början 1700-talet. Röda och vita färgen symboliserar tvåspråkigheten i landet. Lönnlövet finns även på dess mynt och vapen. Menee kahdettista ja halvaa juo paljon. Joo, täällä on liepeä. Joo. Efter kaffet tar vi en titt på Shine Forest som är en skog av olika skyltar. Här fanns sista dagen år 2006 hela 61 398 skyltar och har utökats sedan dess. Det kommer från runt hela världen och började med att soldaten Carl Lindley satte upp en enda skylt här då restaureringen av Alaska Highway passerade denna plats år 1978. Skyltarna är placerade på telefonstolpar. Folk har haft med sig olika skyltar som de hängt upp här när de passerat stället. Vill man sätta upp något blir man anvisad var den ska placeras. Det vill att man har något som visar varifrån man är och eller vem man är. Den här mannen har kört ända från New Mexico i denna gamla Volkswagen-buss som även är hans bostad. Pablo, you're on camera. You're going to Hollywood. Come on. Yes, Hollywood. Nej, hunden var inte intresserad att synas på TV. Mannen berättar att han kört drygt 7000 kilometer nu och att han har rest i 3 månader. 2000. Carl Lindley återvände 1992 till Watson Lake för Alaska Highways 50-årsfirande. Och när han kom till denna plats blev han stum när han såg vad han startat. I en provins finns en lagstiftande församling liknande det federala underhuset som leds av en provinsiell premiärminister. I territorierna är det regeringen i Ottawa som tillsätter en kommissionär som sin lokala representant. Däremot har Yukon ett system som liknar det i provinserna. Här gör vi ett fotostopp igen för att dokumentera vyerna. It's like deja vu all over again. Day by day, I hear the voices rising, started
Nu kommer vi till Teslin och det är här som de kända jättebullarna finns i Johnsons Crossing. Nu har vi de där stora berömda bullarna. Herranen kyllä. Se on lämminkin siellä täysin. Vastapaista. Voi maata. Koko mieskatua pullantaa. Är den bra? Mycket bra. Nästa för lite kanel. Jaha. Här visar sig diagnosen på ännu en yrkessjukdom. Allt bakat blir noga smakade av reskompisen med en remsa om respektive brister och fördelar. Idag har vi haft lite regn en bit, annars har vi hittills haft otroligt fint väder. Maffiabröderna kör vidare och vi börjar närma oss dagens etappmål. Då anländer vi Whitehorse som blir tredje dagens etappmål. Och vi har kört idag 708 kilometer och totalt 2092 kilometer. Dagens färd har gått norrut till Yukongränsen och vidare västerut för att sen svänga norrut till Whitehorse. Se me käymme sitten syömässä kananjalkaa jollain välissä. Onkin Ingissä kivissä. Whitehorse ligger intill Yukonfloden och har drygt 24 000 invånare som lever på turism, gruvindustri och staden är ett transportnav och service för omkringliggande orter. Staden är huvudstad i Yukon-territoriet sedan 1953. Staden var en viktig handelsstad under guldruschen i Klondike. Staden har fått sitt namn från forsar i floden som liknade vita hästar. Nere vid Yukonflodens strand står den 70 meter långa gamla hjulångaren SS Klondike. Från guldruschen och fram till 1950-talet var flodbåtar vanliga, främst mellan Whitehorse och Dawson City. Men vissa åkte längre in i Alaska och ner mot Berings hav. Hela Yukon-territoriet har 31 000 invånare, varav 77% bor i Whitehorse. Den offentliga sektorn är den största arbetsgivaren i hela Yukon-territoriet. God morgon igen och nu tar vi av norrut på The North Klondike Highway mot Dawson City som blir vårt nästa etappmål. Det innebär att vi nu lämnar Alaska Highway. Dawson City 519 kilometer står det på vägskylten. Ja, det är enorma sträckor här. Vem sa att Norrbotten var glesbebyggt? Ja, Roland, det är dag 4. Ja, äntligen på väg norrut. Ja, och nu har vi en ny bil också. Ja, nu är det fint att köra. Nu går det bara 155. Och nu slutar den att skrika och skjuta. Otroligt. Ja, nu slutade bakaxeln att sjunga för vi fick en ny bil i Whitehorse. In 1899, she came on up the line. She's gonna make the Dawson City run. Här har vi igen eldhärjad skog och det brinner cirka 200 hektar skog varje år i Yukon-territoriet. Och det brinner ungefär 100 skogsbränder varje år. She's gonna serve the land of the midnight sun. To the Klondike land of gold, she'll sail the river bold, her whistle blowing steam at every turn. Minnet av guldryssen som författare som Jack London skrivit böcker om tillsammans med landskapet gör att turism är territoriets näst viktigaste industri. With the smoke arising high into the northern sky. Oh, listen to that. Man passerar många floder, så gott som alla rinner ner i Yukonfloden förr eller senare. Fotostopp igen och det finns många vackra platser att fota på. Och där nere rinner Yukonfloden och den rinner norrut. Paddle wheeler,
sailing on the Yukon River shore. Paddle wheeler, I hear the captain calling all aboard. There's a bearded sourdough and a greenhorn cheechako. They're lined on deck with 100 men or more. Och igen fotostopp. Och här det som kallas för Five Finger Rapid i Yukonfloden. Det här var en av de svåraste ställena att passera. Valde man fel kanal mellan fingrarna slutade besättningen och godset oftast i vattnet. Klondike-båtarna var tvungna att passera igenom den smala och strida strömmande kanalen. Många av båtarna och flottarna kom från Bennett Lake som blir hela 1300 kilometer innan de nådde Dawson City. Hade vi stått här år 1898 hade vi säkert sett någon båt passera i kanalen. Och fotostopp igen, de vackra fotovyerna står nu i rader. Guldryssen tog fart på riktigt då den första lyckosamma guldletarna återvände från Kanada till USA i juli 1897. Här ser vi igen stora eldhärjade skogsområden. Järvi ei ollut palannut, se oli jäljellä. Nu ska vi se om vi hittar något att äta, för det har varit mycket tunt med allt i serviceväg ett paradhav nu. Ni var säger rolle om maten här, va? Släkt liset och ät. Den går att äta i alla fall precis. Och var det bättre än din choklad? Du äter choklad och tittar inte ens vad det är för något. Joo, man choklad är gott. Poilla aika är yhdessä. Ganska enkelt var. Ingen kvinna skulle sätta sig där och riskera livet. Samma Riverin Guha. Väg nummer 2. Jo. Det gäller att läsa skyltarna här, för tar man fel väg kan man hamna mycket fel. Ja, till och med väldigt mycket fel. När man fortsätter från Pelly Crossing kommer man upp på en höjd med fin utsikt över det lilla samhället intill Pelly River. Något så där mätta fortsätter vi norrut där vi kommer till ännu ett fotostopp. Strax före dessa ställen har man en kamerabild på en vägskylt. Det här är en nordamerikansk lavskrika som heter Gray Jay och det här är en ung fågel. Den skiljer sig från vår art i färgerna. Den finns även i Alaska. Nu följer vägen längs Klondike River och det innebär att vi närmar oss då dagens etappmål. Klondike är en 160 kilometer lång flod som mynnar i Yukonfloden vid Dawson City. Den första guld hittades längs floden 1896 och bryts fortfarande idag. Man tycker det här stället är som gjort för att det skulle stå en älg eller en lufsande björn på andra sidan stranden. Men nix. Rusty and old, finish the dredging and digging for gold. Då är vi på raksträckan till dagens etappmål, vilket är Dawson City. Hela dalen är full med dessa grusriggar som står i rader och vi undrar vad det är för något. Och då rullar vi in i Dawson City och stan ser fortfarande nästan ut som under vilda västern-tiden. Buckets of steel for 60 long years. The engines were humming and turning the gears. Och färden har gått rakt norrut längs Yukonfloden här och där. Och på eftermiddagen anländer vi då Dawson City. Digging on down, searching around.
deep in the ground. Stan har 1200 invånare, men lockar 60 000 turister varje år. Under guldruschen 1898 förändrades fiskelägret till en levande stad med 40 000 invånare. Dawson City var territoriets huvudstad fram till 1952. Stan skulle inte ha existerat om inte guldruschen i Klondike kommit. Det bildades eftersom det behövdes lokala myndigheter vid den stora invandringen av guldletare. No tämähän olisi tissi, kun katso tämmöisen salunin ovekki. Tulee tappella, kun ne viskaa ulos, niin me lennämään tuosta ulos. Vi parkerar bilen och tar in på den röda byggnaden som är Downtown Hotel. Nästa morgon går vi runt i stan för den är inte stor och den ligger intill Yukonfloden, strax nedanför sammanflödet av floderna Klondike och Yukon. Det är så här många turister upplever Yukonfloden. Idag är Dawson Citys huvudsakliga industrier turism och guldgruvedrift. Man bryter även bly, zink, silver, asbest och koppar. Efter detta följer tillverkning av möbler och kläder, tillsammans med vattenkraft. Dawson City blev stad 1902. Den behöll statusen även då befolkningen sjönk fram till 1980-talet. Den har specialtillstånd att även idag kalla sig för city, dels av historiska skäl och för att skilja den från Dawson Creek. Ja, det ser ut som under västentiden, så man väntar bara att Clint Eastwood ska komma ridande på hästen. Befolkningen höll sig relativt stabil fram till 1930-talet, från att ha haft 40 000 invånare, men sjönk efter andra världskriget då huvudstaden flyttades och låg på mellan 600 och 900 invånare under 1960- och 70-talet. Idag står flodbåtarna på backen som museer. Guldruschen i Klondike varade bara i drygt 2 år. Den startade 1896 och 1899 var guldruschen över och stadens befolkning sjönk då. 8 000 personer lämnade staden. Och år 1902 hade Dawson under 5 000 invånare. Man ska absolut inte missa Dawson City. Det är den trevligaste stället hittills och speciellt under turistsäsongen då det har alla möjliga kabarer och underhållningar i barerna. Hotellet ser också ut som under vilda västertiden. Efter en tidig lunch kör vi bort till Bonanza Creek där man ser dessa grusryggar igen. Det var just i Bonanza Creek som guldruschen började. Vi stannar in till floden för att se en man som håller på att vaska guld. Och nu är det Rolands tur att försöka dryga ut reskassan. Ja, ibland har man tur för han hittade faktiskt guld. Sen ska jag se om även jag hittade eget guldklimt, men jag hade inte samma tur. Det var just på den här platsen den 16 augusti 1896 som 3 män hittade den rika guldfyndigheten i Bonanza. Det är inte känt vem som gjorde den ursprungliga upptäckten, men den officiella guldfinnaren var George Carmack då marken ägdes av honom. Männen vandrade hit i augusti 1896 norrut nerför Yukonfloden. Från början hette den här Rabbit Creek, men döptes om till Bonanza Creek eftersom området drog till sig extremt mycket människor i jakt efter guld. Nyheten spreds snabbt till andra guldgrävarsamhällen i Yukonflodens dal. Området registrerades tämligen omgående av guldletare som tidigare arbetat omkring andra floder. De flesta områden att söka guld på blev snart upptagna och folk upptäckte att det var svårt att tjäna på guldsökandet och blev istället entreprenörer och erbjöd sina tjänster till guldletare. Totalt letade sig 100 000 guldgrävare upp till någon av floderna i Yukon. Några guldletarhus står kvar längs floden.
Här ser man hur guldet glänser i stenarna. Synd bara att vi inte tog med oss skottkärran. In the gold rush days of the Yukon, many long years ago, gold was the word and the cry was... Namnet Klondike kommer från att man kallade guldryssens immigranter av guldletare för Klondike, då de letade guld längs med Klondike-floden. Här har vi dessa grusryggar igen och de har åstadkommit av mudderverk. Här står då en av dessa mudderverk som inledde den industriella guldgruvdriften 10 år senare. Och enorma mängder guld grävdes ut från området med hjälp av dessa mudderverk. Verken är byggt på en prom som tog sig fram på vattnet och man byggde ett nätverk av kanaler mot norr för att ge mudderverken möjlighet att ta sig fram. Dessa skopor skovlade upp marken under via transportören i fören och ut från andra änden kom det sållade gruset. Alla mudderverk utom en stängdes ner under vintern. Det sista mudderverket stängdes år 1966. Här visas hur mudderverket arbetade. Guldryssen i Klondike var den mest speciella händelsen någonsin i Yukons historia. Nästa viktiga händelse i Yukons historia var konstruktionen av Alaska Highway under andra världskriget. Det höga guldpriset har gjort modern gruvdrift i området lönsamt. Uppe från berget får man en magnifik utsikt över Dawson City där floderna möts. Vi har Yukonfloden till höger och Klondikefloden till vänster. Och norrut ser vi Yukonfloden med de vita bergstopparna i horisonten som är Alaska.